Sitter och lyssnar på det här så känns det som att du kanske tänker om helt. Fasen, Vardy och allt det här. I Division 5 som jag spelar i, där händer det sånt här titt som tätt. Så det här är inga konstigheter igen. United är inte United som det var för ett tag sedan, oavsett vilket lag de har pappret nu. Vi är fyra personer som spikar en match där laget har vunnit en match på en hel säsong. Ja, den är. Ja, välkommen till Uppsnackstrycktipset med mig Jonas Weimer och med Sanel Hirnic som blev, jag vet inte om du såg det i Facebookgruppen, framröstad till nyårsaftons stiligaste kille där i sändningen. Det var väl inte så hård konkurrens kanske, men det var starkt jobbat. Det blev ju någon slags intern omröstning där helt plötsligt, utan att det var någon som hade sagt något. Precis, den här omröstningen sköttes precis bredvid årets idiotomröstningen, misstänker jag. Exakt, det övergick från idiot till vem som var stiligast. Det var väl samma person kanske som fick båda priserna. Och Andreas, 13 rätt igen på Europa i söndags, du är grymt het. Men, ja, det går bra nu. Vi konstaterar ju precis, både du och jag, att vi åkte precis på Napoli här. Det är ju torsdag kväll när vi spelade in. Och ja, vad hände egentligen? Det var röda kort och grejer. Ja, det var röda kort och jag satt på 1-2 där, så jag hade lite känn på Fiorentina. Så då var det bra värde. Det är fortfarande bra värde, men nu är man inte med och slåss om 13. Men det har varit spännande nu på slutet, sista matcherna där och levt. För det kan nog bli en rejäl slant ikväll. Verkligen, hade Fiorentina vunnit där så hade du suttit ensam. Det var 17% bara på den, så den har varit fin. Men vi får jobba in 12 rätt där i alla fall. Men bra form ska vi lyfta i alla fall. Det är kul. Vi kan väl kolla också, för att hela Sverige hade ju problem förra veckan. Vi också. Ska få upp raderna här. Här ser vi dem. Förra veckans rad. Ni körde ju ett eget avsnitt, Uppsnackstrycktipset, Andreas, du och Bobby där som prata upp varsin spik och skräll, och de gick ju inte alls bra. Det var en svår omgång, och det ser vi också. Det är noll personer med 13 rätt här. Känner väl som nästan alla som hade chans på 13 rökväl på match 11 där, Newcastle mot Cambridge, men det kan skrälla mycket de där kupperna, så är det. Och det, man ska inte ta någonting från den segern av Cambridge. Det är det som är lite charmen med de här kupperna, när det kommer någon uppstickare så där och så. Verkligen. Ja, jag satt med krysset på ganska många system, någon två också, men jag tänkte att de kanske kan greja en poäng, men att de skulle gå och vinna där på bortaplan, den var svår att se faktiskt. Men både jag och Bobby får ju 12 rätt, så vi fick 100, lite drygt, 110 000 tror jag. Jättebra. Jag sitter och kollar på den här raden nu, jag har själv inte ut något system och jag är väl nästan glad för det, kan jag säga. Det är ju skräll på skräll här, kan man ju tycka. Ja, det är några knepiga matcher i alla fall. Det var ju Leicester höll ju förtrycket som var ganska översträckade. Annars är ju Reading var ju stora favoriter också. Barnsley tappade också ledning. Ja, exakt. Och även, vad har vi mer? Vi har ju Queens, vi har ju Birmingham och i stort sett alla lag. Så Fampton lyckades inte vinna. Brighton lyckades inte vinna. Blackburn var ju också favoriter i den där matchen. Så det var många skrällar. Och det blir ju ofta så i de här cupmatcherna. Det är rätt så roligt att spela då, för att då kan det hända lite grejer. Och verkligen. Det är då man ska sitta ensam. Då är det ju 10 miljoner i garanterad. Jättebra spelat på talrätt. Ja, det var ändå helt okej, tycker jag. Men man drömmer ju om att sitta ensam igen. Det är en sån härlig känsla. Det händer inte så många gånger i livet, men vi ska dit igen, kanske den här veckan, för att vi har ju 12 miljoner i jackpot, även en jackpot den här veckan alltså, eftersom det inte var någon med 13 rätt. Och 5 matcher från Premier League, 8 matcher från Championship. Vi ska snacka upp 3 matcher som vanligt, och sen bjuder ni på varsin spik och skräll också. Och sen har Bobby skickat lite tankar. Han kunde inte vara med tyvärr ikväll, men han kommer med en minut. Bobby briljerar, så det ska bli spännande att höra också. Anders, ska vi säga, Limpar, han sitter fortfarande i Thailand och gottar sig. Han har förtjänat lite ledighet. Men vad säger ni? Ska vi slänga oss på första matchen här?
Ja, lika bra va? Ja, och då är det ju mitt kära Aston Villa som ska ta sig an Bobbys Manchester United klockan 16.00 på Villa Park. Och jag kan börja med att fråga dig, Andreas, är du gift? Eller nej. Inte skild heller kanske? Nej, inte skild heller. Ingen. Nej, jag är sambo och två barn. Men jag ville komma in här på att smekmånaden kanske är över för Steven Gerrard här efter en fin start i Aston Villa. Nu har det blivit tre raka förluster här och då var det inte riktigt lika muntra miner. Oj. Inte på mig heller. Men nu har man fått in Digné här och Coutinho. Så att Villa, de började skrapa ihop ett ganska bra lag av de här miljonerna man fick för Grealish. Men desto gladare miner i United kanske när man tittar på deras form. Endast en förlust på de senaste 10 matcherna, även om den kom nu i senaste matchen mot Wolves. Och man är ju bara sjua i ligan, det är inte bra nog för att vara United. Men vi kanske är lite för hårda ändå, Andreas. Eller vad tycker du om United egentligen? Så United är inget lag som jag höjer i skyarna med tanke på att jag är ett stort Liverpool-fan här. Men just i den här matchen så väljer jag att rata dem helt också i nuläget. Jag tycker United är inte United som det varit för ett tag sedan, oavsett vilket lag de har pappret nu när de värvar in Ronaldo. De skulle vinna allt som gick att vinna, trodde väl de flesta fansen. Men så är det inte tyvärr. Men nej, det är det jag menar lite, att man kanske är lite hård. Man kanske inte ska ha så stora förväntningar längre på det här laget. Nej, men precis. Ja, men det håller jag med om, visst är det så. Och nu har vi bara noterat. De har noterat sig 5 poängtapp av 9 möjliga på bortaplan i Premier League. Dessutom så har man allt annat in på nyheterna de senaste veckorna där. Så här på förhand så ser jag inte hur Gerrards Aston Villa ska kunna förlora en sån här match. Utan nuläget så har jag ett kryss som en bank, om man får kalla det så. Jag tror jag kan rycka väldigt långt i den här matchen. Det finns ju lite frågetecken också kring Ronaldos medverkan eller i den här matchen. Det är såklart också en viktig faktor för United. För de rosar inte direkt marknaden vad gäller målproduktion i nuläget. Både Cavani, Rashford, Fernandes, Greenwood. Det känns som att alla är iskalla för dagen just i målskörden för United. Så jag ser inte vem som skulle kunna frälsa dem i den här matchen. Framförallt inte om inte Ronaldo med heller. Så utgå från ett kryss i alla fall, så får man se hur långt det räcker. Lindelöf kanske kan gå upp och hänga en boll. Det var länge sedan nu. Sanel, jag kör ju också ett kryss, säga, som Andreas. Men Sanel, du har ju valt den klassiska 1-2 här när Villa spelar. Det brukar vara bra. Ja, men det är så himla roligt. Det finns ju, jag vet inte varför det är sådär. Men det finns ju lag som man tippar på. Va? Och man spelar aldrig kryss på dessa lag. Och Aston Villa är ett sånt lag. Aston Villa är alltid 1-2. Och samma sak känner jag lite grann kring Leeds. Leeds är aldrig ett krysslag. De kryssar mycket, men när man tänker på Leeds så tänker man mål. Man tänker 1-2. Jag vet inte varför det är så. Om det kanske är samma för er. Men jo, men det är absolut. Jag... Med Leeds var det så hela förra säsongen, tror jag. De kryssar ju knappt varenda match. I år, ja, verkligen. I år är väl känslan likadan. Jag ska se här i tabellen hur många kryss Leeds har. De har, ja, i år har de faktiskt 7 kryss på 19 matcher, så i år har det varit dåligt att spela 1-2. Men Villa har ju ett enda kryss bara på 19 matcher. Det är kanske därför. Nej, men det är som Andreas säger. Ja, United har inte rosat marknaden, det har de inte gjort. Men samtidigt som du själv säger så har ju Villa kommit in i en rejäl svacka med. Och har väl knappt kunnat få ihop sin starkaste elva en enda gång. Sen säsongen startade. Man har ju haft skador hela tiden. Spelare mot spelare över liksom hela banan, så tycker jag att United har de bästa spelarna i stort sett på, jag tänkte säga i stort sett på varje position, men jag vill stå för det. Sen att de inte får till det, det är en annan femma. Men ja, det här är för mig en väldigt svängig match. Det kan sluta hur som helst, och därför spelar jag 1-2. Men värdet ligger ju i krysset. Det är det som är tråkigt, för nu är ju 1-2 jämnsträckade. Ja, det är väldigt stor. Det är stor skillnad. Vi spelade ju när tid eller sent på torsdagen, men det är inte så många timmar som kupongen har legat ute, så procenten har inte hunnit sätta sig lite, men just nu är det ju jättestor skillnad på kryss och 1-2. Alltså krysset är 25%, men 1-2 är nästan samma procent. Ja, men det är lite som att jag tänker, jag har svårt att välja sida i den här matchen faktiskt. Jag tycker att det går lite hur som helst, och därför sätter jag 1-2. Med tanke på att jag tror att det kommer bli mål, så kan det vara kul att sitta på en 1-2 istället för just krysset. Det är så jag resonerar, men det är en match. Det kan gå lite hur som helst.
Jag tror ju att Villa kommer ta poäng i den här matchen också, precis som Andreas. Det är problem i United. Rashford har ju väldigt svag form. Det pratas ju om att han ska bänkas. Martial och Henderson, de riktas ju kanske till och med vara utanför truppen här för att de har så svag form helt enkelt. Och ni kan luta tillbaka nu, för jag tänkte dra skadelistan här också på lagen. Det är väldigt många spelare borta som också ställer till det här. Men i Aston Villa är ju Bailly fortfarande borta, Nakamba. McGinn är ju avstängd, det är ett stort avbräck på mitten. Där kanske man spelar Coutinho direkt nu då. Vi får se vad som händer. Men Traoré och Trezeguet är ju på afrikanska mästerskapen. Ja, Coutinho läste jag faktiskt. Ja, Coutinho är tveksam också kanske att spela. Ja, jag läste något om att han eventuellt var sjuk eller vad det var. Det var lite osäkerhet kring honom. Jag såg det också, men jag tror ändå att han kommer komma till spel. Ashley Young är också tveksam. Och i United är det nästan ännu värre. Pogba är ju borta, Shaw och Dominey fick ju rött kort senast, eller avstängd i alla fall, och Bailly är borta med landslaget. Men sen är ju både Ronaldo, Maguire, Jones, Sancho och Henderson är tveksamma, står det här. Vi får se, några av dem kommer ju säkert komma till spel, men Maguire är säkert borta i alla fall. Och försvaret har ju sett skakigt ut också i United, så att jag tycker nog ändå att Uniteds avbräck tillsammans med de här spelarna som inte är riktigt i form gör att det svänger över till Villa som har hemmaplan också. Med de här nyförvärven också som man har gjort till Villa. Jag tror att det kan bli en liten boost. Vad som är bra är att vi täcker samtliga tecken. Vi kommer, någon av oss kommer leva till andra matchen. Jag menar det. Absolut. Och ja, vi kan väl gå på vår andra match. Det är Wolverhampton mot Southampton här på Molineux Stadium. Också 16-0. Och Wolverhampton, de kommer till den här matchen med fin form. Man slog United 1-0 senast borta och avancerade i kuppen 3-0 mot Sheffield United. Man kunde ju rotera lite där också. Och man kommer till den här matchen med 4 matcher utan insläppt mål, ska vi säga också. Bra form, men googlar man bra form, då får man ju upp Ralf Hasenhüttl i Southampton. För de har ju 5 matcher helt plötsligt där utan förlust. 4-1 mot Brentford i tisdags. Det är muntra miner nu och kanske kan det vara, jag vet inte Sanne om du håller med, men det kanske är att man har haft ett lite lättare schema nu också, jag ska se här. Man har inte mött storlagen riktigt här på slutet. Tottenham spelar man ju 1-1 mot i och för sig, men annars är det ju kanske lite lättare matcher man har spelat. Men starkt av Southampton, jag räknade ju bort dem och så har de helt plötsligt klivit upp i tabellen igen. Verkligen, jag är ett stort fan av Southampton. Det är ett lag som försöker spela fotboll och sådana lag gillar jag att följa. De ska ha cred. Jag kallade ju dem osexiga i nyårssändningen. Sen har de gjort 7 mål de senaste 2 matcherna här, så de motbevisar mig direkt här. Ja, verkligen. Men på samma sätt kan man ju kalla Wolverhampton osexiga. De har väl gjort 14 mål under hela säsongen. Något sånt, om inte jag misstår mig. Men om jag får inleda lite kring den här matchen, lite tankar och så vidare. Jag har ju spelat ett kryss och jag tror man kommer ganska långt med ett kryss. Två lag som är lite svårtippade skulle jag vilja säga. Två tajta lag, framförallt Wolverhampton är tajta. Jag kan säga vad jag såg när de mötte United. Är ju inte vad jag har sett under tidigare matcher under säsongen. De spelar fantastiskt bra mot United. Det var ju klassskillnad. United kom ut med en jättestark elva. Det var ju extremt offensivt lag. Ändå var det Wolverhampton som hade allt i hela matchen och vann faktiskt mycket rättvist med 1-0. Jag tycker 1-0 var ju underkant. Ja, man hade 19 skott i verkligen. Och sen har det fortsatt på det spåret. Som du sa, 3-0 mot vilka var det? Sheffield United i kuppen. De kanske är på gång nu. Så av den anledningen ger ju Wolverhampton ett favoritskap. Men garderar upp med krysset just för att Southampton har också hittat en form. Ja, men vad säger du, Andreas? Jag håller med faktiskt. Jag har ju... I nuläget så tycker jag det här är en fin värdespik på Wolverhampton som jag har fastnat enormt för faktiskt senaste åren. Jag har tippat dem lite med kompisarna utanför det här. Lite att det blir ett sånt skrälllag snart, kanske lite som, inte riktigt som Leicester gjorde där när de vann liga, men att de slåss lite om Champions League-platser snart. Enligt mig så ska det vara tydlig skillnad med lagen emellan. Wolves släpper in minst mål i ligan och agerar fullständigt respektlöst mot motståndet som står på andra sidan, oavsett vad de heter egentligen. Man har hållit nollan i sina 3 senaste matcher och jag håller faktiskt
José Sá där som kanske Premier Leagues i alla fall mest underskattade målvakt. Och frågan är hur länge han blir kvar i Wolverhampton efter den här säsongen. Jag tycker han är fantastiskt duktig i mål. Vunnit i tre av sina fyra senaste matcher. Där borta segern på Old Trafford är lite som Sanne säger mot United. Den väger otroligt tungt och det kunde bli mer än ett mål där för Wolves. Southampton blandar och ger. Tog en stor seger senast mot Brentford hemma 4-1. Och nu en förlust på sina åtta senaste. Men där är ju fyra av dem i kryss. Och där man även också ska ta med sig att det är bara två segrar de har tagit den här säsongen borta. Och bara gjort 11 mål framåt där. Håller sig procenten runt 50-strecket där det ligger nu, så tycker jag det finns ett bra värde i spika etta. Men skulle det sticka iväg lite och landa kanske runt 60 eller uppåt, nu tror jag inte det kanske blir så, men om det skulle ske så tycker jag att krysset kan vara med, för att det blir nog en rejäl kamp hela vägen. Men i nuläget så håller jag Wolverhampton som en riktigt bra spik. Men sidospel under 2,5 i alla fall kan jag ju tipsa om. Känns som ett riktigt bra spel. Ja, jag får lyssna på er. Jag har ju kryss 2 här. Jag lyssnar och tar in vad ni säger. Men jag fastnade väl lite dels för procenten här, just att det är 54% ändå när det är 2,31 på oddset. Just nu är den ju översträckad, Wolverhampton. Och sen är ju Size och Boli här ju borta på afrikanska mästerskapet. Så det är ju två stabila backar i laget ändå som har gjort det bra. Boli har ju inte spelat någon match, men Size har ju varit en av de bästa. Så det är ju ett tungt avbräck i alla fall. Måste gå era borta också. Men jag får fundera på den här matchen. Southampton har ju gått bra, men det är som du säger, det är mycket kryss och de släpper in mycket mål. Så att, och det kanske inte är ett sånt lag man vill lita helt och fullt på. Det kanske är en 1-2 här då som jag får gå in med kanske. Får se om jag byter. Vi täcker ju samtliga tecken igen, vilket är bra. Ja, vi täcker samtliga tecken, exakt. Vi kan inte gå vidare alla tre heller i någon av de här matcherna som jag pratat om än så länge. Men någon av oss får rätt i alla fall. Du tänker positivt, Samuel. Det är bra. Jag menar det. I Southampton så saknas McCarthy, Walker Peters, Smallbone, Gianepo och Livramento. Så de har ju också några spelare borta. Men jag tror att... jag tror att den här elvan som de har spelat nu på slutet här kommer köra den här matchen också. Så att det är en positiv känsla i Southampton ändå. Men nu spelar de ju också, det ska vi säga, de spelar ju tisdag, så att de har lite färre dagar vila också. Vi går vidare, va? Yes, det tycker jag. Tredje matchen vi ska prata om, det är Newcastle mot Watford här lördag 16:00 på St. James's Park. Och Newcastle, deras kräftgång fortsätter ju här bara, eller den förstärks ska vi säga. Det är en exponentiell kurva neråt för dem efter 0-1 mot Cambridge också, och det sätter ju alla fans tålamod på spel. Och man kan ju inte direkt byta tränare heller, utan det har man ju precis gjort, utan det är väl nyförvärv som behövs då. Nu har man ju köpt in Kieran Trippier här som kommer höja det här laget, och även Chris Wood, såg ni det? Han blev klar här i dagarna. Så det är ju spännande nyförvärv, även om man kanske hade förväntat sig någon riktig bomb. Trippier var väl kanske en minibomb i alla fall. Men på tal om exponentiell kurva neråt, Watford, de startade ju säsongen bra nu. Men nu har man ju 7 raka förluster här. Och det är två lag som har ångest som kommer här. Blir det 0-0, Sanne, eller vad säger du? Ja, vi vill ju inte ha 0-0 med tanke på att jag har sett att vi alla tre sitter på en spikhetta. Ja, det är intressant. Vi har ju spikat Newcastle alla tre här. Ett lag alltså som inte har vunnit på... ja, när vann de senast egentligen? Ska måste gå bakom till listan här. De vann mot Burnley i början av december, 4 december. Men vi spikade. Ja, precis. Nej, men just nu det är ju två lag som du ser som ligger där nere och slåss för nytt kontrakt. Jag tycker att Newcastle har lite bättre lag, och vad jag har kunnat läsa mig till så har tränaren de flesta spelarna till sitt förfogande. Och hemmaplan ska väl kunna ge en svag hemmafördel. Det är egentligen endast därför som jag spelar på en 1. Det är en måste-match, och jag har en känsla att Newcastle är kanske bättre förberedda och har lite bättre form än Watford. Och kniper det här ångestmötet på hemmaplan. Ja, procenten ser okej ut. Så länge de är runt 50% tycker jag är en bra 1. Men även där skulle den stiga över 60%, då får man nog kika på en liten gardering. Den är väl ungefär där den ska vara just nu.
Andreas, du har också spikat Newcastle. Ja, och när man slog upp listorna där och såg Newcastle till 50%, så var nog inte jag ensam om att rycka till lite när man läser, med tanke på hur egentligen hur dåliga de har varit den här säsongen och ändå kunna vara så pass stora favoriter. Men som sagt, jag håller med. Jag tycker att det är helt rätt ändå. Newcastle har inte spelat en ligamatch den 27 december. Men då kom man från en poäng mot United. Och det var ju ett lite steg i rätt riktning. Och sen får man väl i så fall, man får väl blunda lite för nederlaget mot Cambridge hemma i FA-cupen. Så jag tror ändå det kommer vända för Newcastle. Eller någonstans hoppas jag väl där. För det är ändå ett lag som jag tycker ska hålla till i den högsta ligan. Sett till historiskt sett så. Men formen på något sätt tror jag vänder. Det ser lite annorlunda ut, som ni är inne på lite. I Watford-lägret där bålgetingarna, som de kallas, har förlorat 7 raka matcher och släppt in hela 20 baljer där. Jag tror inte Newcastle tar poäng. Jag tycker att det finns ett värde i att spika den till 50%. Men sen som Sanne säger, skulle det sticka iväg så om man vill ha hängslen och livrem så räcker nog ett kryss hela vägen faktiskt. Men i nuläget är det en spiketta. Nej, men jag håller med om precis allt ni säger. Jag tycker att Newcastle har en bättre trupp än Watford. Och som du säger, det är ganska skadeläget ser ganska bra ut. Callum Wilson är borta. Chris Wood där som man köpte in, han står som tveksam just nu, men det borde ändå ge lite energi att man får in två nyförvärv här, och det här kuppetåget kan man ju se lite både och. Jag tror att fokuset är ju att hålla sig kvar i Premier League, och då kanske det är positivt att åka ur kuppen också, att man kan fokusera helt. Så jag tror inte man har grävt ner sig så mycket. 4 spelare i Watford här och till afrikanska mästerskapet också. Så att det är några spelare borta. Ja, de har jättemånga spelare borta. Mm. Jag säger alla, för att jag kommer bara uttala dem fel. Men det är spelare borta. Och Newcastle. Hemma tycker jag ändå att Newcastle har gjort en hel del bra matcher, även om man kanske inte fått med sig så mycket poäng. Så det är ändå där man har varit bra. Shelby löser det till oss. Inga konstigheter. Ja, John Joe. Sant Maximan är kanske den som ska göra det också. Ja, men det löser de. Vi har ju spiken här och jag tror inte alla tre faller på den. Man hade ju Carl Darlow och Kieran Clark här på covid i Newcastle, men de är tillbaka också, så det är positivt. Och Kraft fick ju spela hela matchen. Jag vet inte om det var positivt mot Cambridge, men lite ur frisboxen i alla fall. Får se. Det är kanske en sån spelare man vill ha när man slåss om kontraktet. Han är ju en kämpe i alla fall. Ja. Ingen som viker ner sig. Nej. Sant. Bra. Ska vi höra, eller vi kan börja med våra egna spikar och skrälla, så ska vi lyssna på Bobby sen också. Men vad hittar du för spik, Sanne? Du kör på Newcastle, va? Ja, men precis. Newcastle får bli min spik som det ser ut just nu. Raden är ju ihopstickad ganska tidigt. Vi sitter här på en torsdag och gör raden. Och mycket kan ju förändras fram tills matchen ska dra igång. Men just nu så känns Newcastle till 50% som en stadig spik faktiskt, när man ser på vilka matcher som finns. Absolut. Och du då, Andreas, har du hittat någon spik på den här kupongen? Ja, jag håller med lite där med Sanne angående Newcastle. Sen är jag inne på Wolverhampton också, som jag nämnde lite tidigare, till den procenten tycker jag det finns värde i. Och nu när det är en jackpot också som det är, så finns det, så är det bra att hitta en sån här spik. Och runt 50% så tycker jag ändå finns värde i en sån här omgång. Det finns andra lite högsträckare som jag skulle fälla. Jag var lite inne på Fulham där ett tag, men den skenar ju all världens väg upp i 74% någonstans. Där tror jag kommer stiga ännu mer, speciellt när senast när de vann med hela 7-0 liksom borta mot Reading var det, va? Och Mitrovic fortsätter och ösa på med målen upp i 24 baller nu, tror jag. Men till 74% och ännu mer i Championship-match, jag är väldigt svårt för att spika sådana. Ja, sen är det är många knepiga matcher på den här kupongen, så att det man kanske inte ska vara allt för rädd för att spika någon hög procent också, men vi får se var den landar. Jag tror att den kan gå upp mot 80% minst, Fulham faktiskt, på hemmaplan. Folk kommer nog leta stabila spikar ändå på den här kupongen också. Så att, har man tecken nog så kan kanske ett kryss där på Bristol City kan rensa rätt så friskt. Jag sitter ju nu, när ni pratar här, så kollar jag lite på Coventry här. De är ju bara på 36% just nu. Samma procent som Peterborough. Även om Peterborough är helt okej hemma, så är ju, det är ju klassskillnad mellan de här lagen. Så att det kan ju också vara en spik att tänka på när man gör sin kupong.
Annars är ju Petersburg kanske Aston Villas, eller Championship-svar på Aston Villa ska jag säga. Jag tycker att där brukar det vara bra, men 1-2 brukar bli mycket mål i deras matcher. Men skrällen då, Sanne, vad har vi där? Skrällen valde jag att välja Swansea. Jag såg att de var rejält understreckade i den här matchen. Jag tror att den tvåa stod i runt 23% eller vad det var. Kanske, kanske lite mer, jag är lite osäker. Men sett till oddset så är ju lagen helt jämna. Jag tror båda står i 2,70 att vinna matchen, och då tycker jag att det är ologiskt att ge ett så stort favoritskap till hemmalaget i stryket. Så jag tycker helt enkelt att värdet ligger på en kryss 2. Det är det som får bli min skräll. Jag kommer att, som det ser ut nu i alla fall, verkar det som att jag kommer att köra helgardering på den. Men jag tycker att kryss 2 är en bra skräll i den matchen. Det är bra, jag har ju lämnat bort ettan helt i den matchen, för att som du säger, nu är de ju faktiskt oddsfavoriter också. 2,68 har de sjunkit till från 2,70, men det är bara 22% som är sträckat till 22%, så att det är ju väldigt fin procent just nu, men får vi se om den stannar där. Andreas, har vi någon skräll? Skräll och skräll, det är rätt jämnt tippat där. Jag fortsätter, och det är väl tredje analysen i analysvideon med mig i rad nu som jag ratar Leicester. Jag gillar inte faktiskt det skadeläget, det bortfallet de har efter afrikanska mästerskapet. Den listan fick knappt plats på telefon, tror jag, med spelare som saknar Leicester inför den här matchen också. Med Jamie Wardy och Amartey, och de har Iheanacho i afrikanska, Ndidi i afrikanska, det är Ryan Bertrand är knäskadad. Det är en enorm lista de har med spelare som saknas, och då är de inte det här kraftfulla laget som egentligen skulle kunna slå vilket lag som helst med Wardy på plan, utan då visst att Burnley tappade Chris Wood här, men det är en sån här match som de mycket väl kan knipa en poäng eller kanske tre Burnley hemma mot Leicester, och det är ingen spik tvåa, men någonstans där jag skulle väl utgå egentligen från vänster i sträckan, så får man se hur långt plånboken håller. Det kanske är någon lapp där till och med rata Leicester helt. Får vi se lite hur det ser ut inför lördagen. Är det några som är kanske på gång att spela? Nu spelar Harvey Barnes senast, han var väl osäker mot Watford, men spelar ju det mål, och man får väl se vad de har för trupp där när det närmar sig, men det är en favorit i fara som jag kan tycka i alla fall. Nej, men jag håller med. Den har vi helat både du och jag. Du sitter med kryss-tvåan där. Det känns ju läskigt när Andreas pratar. Ja, här. Verkligen. Ja, men jag sitter och lyssnar på det här, så känns det som att jag får kanske tänka om helt. Fasen, Bardi och allt det här som du nämner. Ja, har de en framfallare och sätta in om de inte har Bardi och Iheanacho på plan? Vilka ja, spela? Lockman senast, har väl. När vi gjorde vann nu senast med 4-1 så spelade vi med just Harvey Barnes, och sen var det Perez var ju ensam på topp enligt, sen är ju Harvey Barnes rätt ofta. Han får ju på noll mål, Perez. Ja. Det är väl kanske det är den man vill ersätta Jamie Wardy med. Ja. De har ju Madison som har en extrem form. Har de ju. James Madison är ju otroligt bra den här säsongen. Så, så länge han är på banan så är det klart att de kan ta poäng. Men det är tunt alltså annars. Både han och Harvey Barnes står ju som tveksamma, eller till och med kanske borta i den här matchen också. Så att man får väl hålla lite koll där på startelvan i Leicester, för att det kan vara, som du säger, att det är väldigt många spelare borta. Ja, verkligen. Men det ska jag ta och tänka på faktiskt. Det var en jäkligt bra poäng där. Jag tycker ju Birmingham var ganska fin procent också. 20% mot Preston. Det känns ju som en öppen historia det där. Men nu spelade man ju dåligt i cupen i sig, Birmingham. Ska vi lyssna på Bobby kanske? Ja, fasen gärna. Vågar vi det? Vi kanske får en utskällning här. Tjena, Bobby här. Kul att vara med på det här stryktipset. Jag har sagt stryktipset, så får det bli nästa gång istället. Men vi gör en gammal hedlig Bobby-brigera. Jag börjar med min spik, där jag ville spika Newcastle. Trots att de stod till, eller fick vara ansvariga för att jag missade 13-året senast. Men jag vill att spika dem till 10%, runt 50 ligger de på just nu.
Försäkt med Kieran Trippier, är det Chris Wood här som kom in precis nyss. Som kan ge den här tyngden till, som komplement till Saint-Maximin som gör sina utmaningar och slår ett så fina inlägg. Det har inte funnits någon att förvalta det, men vi vet att Chris Wood är riktigt jobbig att möta. Watford har ju dessutom alldeles för många förluster. De saknar en drös spelare och har riktigt, riktigt dålig form. Så jag signar ju också att det är runt 5000. Min bomb då? Jo, den tar ju matchen mellan Fulham och Bristol City. Där Fulham på pappret ska vara en riktigt, riktigt stora favoriter. Och det är de ju också. Men ser vi till formtabellen så har de här lagen tagit lika många poäng på de sex senaste matcherna. Det är en liten, liten formdipp här nu för Fulham. Och med tanke på översträckta nätterna är att jag kan få ett kryss till 13% som det står just nu. Så väljer jag att slänga med ett kryss där. Och jag har ju öppnat Bobby stora lyxsystem inför lördagen. Så först till kvarn och in och köp där så går vi för 13 den här gången. Det blev ju 115 000 förra gången. Ha det bra, hej! Ja, Robert som fick alltså 12 rätt förra veckan. Så det är värt att lyssna på honom också. Och han är inne på våran linje där med Newcastle. Vi spikar ju den alla fyra här. Så att det känns ju som att vi startar kupongen med ett rätt. Kan man säga. Den har stigat till 80% nästan. Efter det här snacket så kommer den stiga. Vi är fyra personer som spikar en match. Där laget har vunnit en match på en hel säsong. Ja, den är spännande faktiskt. Men vi har ju bra tankar där så att jag känner mig ganska bekväm. Ja, men verkligen. Och sen är ni också inne på krysset som vi pratat om också här i Fulham. Mm. Det kan ju vara ett sån här rensa kryss när det är jackpot också. Att man vill smyga med ett tecken till där kanske. Men ja, då ska man hitta andra spikar också. Så att det är en balansgång det där. Men, ja, verkligen. Om jag får liksom ta upp en rolig detalj i fulla matchen. Och det skrev jag i en krönika som kommer läggas upp på bettingstugan så småningom. Bristol City har mött Fulham 5 gånger hittills i historien och vunnit samtliga matcher på bortaplan. Så Fulham har inte tagit en enda poäng hemma mot Bristol City hittills. Det är en liten rolig detalj kanske att tänka på. Så hur mycket det väger, det får vi se. Absolut. Historiken ska man ta till sig. Det är ibland, vissa lag har enklare och svårare mot varandra oavsett procent, oavsett form och allting. Så det är jättebra information. Mm. Precis. Det brukar vara mer viktigare än man tror det där. Även om man tror att det bara är historia så kan det vara spela in också. Här har vi våra rader förresten i bild. Och ja, så här ser det ut i alla fall. Det är Sanne, du smyger med tvåan till och med på Bristol City. Det är ja, men precis. Precis. Jag tänker sjätte raka där, tänker jag. Nej, men sen har ju Bristol City vunnit 4 av 11 bortamatcher, så de är inte helt ofarliga på bortaplan. Ja, de är duggilag. De kan spela riktigt bra ibland. Men jag självklart ska ju Fulham här vara stora favoriter. Det är för mig det absolut bästa laget i Championship. Med den truppen de har. Men jag smyger med tvåan. Blir den tvåa så känner jag att många system kommer falla bort. Absolut. Är det något annat ni vill lyfta med den här kupongen? Eller har vi snackat klart med de här matcherna som är på kupongen? Det är ju tidigt på torsdagen. Eller sent på torsdagen, men tidigt på kupongen. Så det kan ju hända mycket med procent. Jag har ju gått ganska mycket på procent också. Jag är nere i Queen's Park Rangers West Bromwich. 32% på tvåan. Ganska fin. Man kan nästan till och med spika. Eller jag stannar procenten så här så spikar den. Men just, jag tror att det kommer gå upp. Så att kryss två. En fråga har jag kring just den matchen, grabbar. West Bromwich fick ju 2 man utvisade i senaste ligamatchen. Är dessa avstängda nu eller kommer de att spela? För de stod inte på listan över saknade spelare. Var det i kuppen de fick röda kort? Nej, det var i ligan. Ja, då ska de ju vara avstängda såklart. Okej. Jag har hittat något typhål i regelboken. De fick utvisning på Alex Mowat mot Cardiff i ligan, så fick de ju rött mot EFA-cupen mot Brighton. Nej, men de fick 2 röda också i förra seriematchen faktiskt. Mot Cardiff, målvakten åkte ut där också. Ja, han står inte med på mig. Där står bara att mittfältaren Sam Johnston står inte att han varit utvisad. Men det kanske har kommit efteråt då. Ja, de har kanske inte uppdaterat. Championship kan vara lite sämre. Mm, okay. Moat också, inne i mittfältare, fick rött kort mot... Målvakten fick man. Ja, exakt. Vilka mötte de? Det var Cardiff, eller vilka? Cardiff, va? Ja, Cardiff. Så att, det är ju någonting att tänka på. Antagligen så är de ska ju inte vara med i alla fall, om de inte har ändrat någonting. Eller fick de någon uppskjuten match? Nej, det är inget sånt heller.
Ja, men det är värt att kika på kanske. Absolut. Och värt att kika på är ju också veckans jätteidiot. Det måste vi ta upp. Men först, vi hade ju på vår nyårssändning så fick man ju rösta på årets jätteidiot. Jag tänker att vi ska börja med att titta på den. Och det blir ju den här vallgravskillen vi slår på här. Det är ju alltså härifrån Japan. Shimson S. Pulse och brassen. Vart har vi? Kommer den inte igång? Jo, här. Brassen. Andersson Lopez som nickar, gör mål, ska ut och fira och försvinner ner i den här vallen. Ni har sett den här, va? Och fansen jublar ju och sen undrar vart han tog vägen. Och det visar sig att det är 3 meter ner här i vallgraven. När han gör mål så blir han ju alltså, han får någon slags total sinnesförvirring där. För att det Bobby tar upp här också, det är ju, och det som gör det hela roligt är ju att det är deras hemmaplan. Så han vet ju att den här vallgraven finns där. Så att den blev ju röstad till årets jätteidiot förra året. Så vi får se om det är någon som kan slå det i år kanske. Kollar ni på afrikanska mästerskapen? Nej, inte heller. Ja, ni ser ju den här. Det är otroligt målsnålt, ser ni? Det är max en mål i alla matcher. 1-0, 0-0, 1-1-0. Det är under 1,5 ska ni spela om ni spelar i afrikanska mästerskap. Jag la ut den här bilden på Twitter och skrev att vad rolig fotboll det är i Afrika. Och precis då gjorde Kamerun 4-1 i sin match tydligen. Så att det var fel tajming. Sist då så började det bli målrikt igen. Men vi ska komma vidare. Den här har väl ingen missat egentligen. Matchen mellan Mali och, eller Tunisien och Mali var det. Där domaren först blåser av i 85, va? Mm. Det blir ju kalabalik förstås. Och sen efter mycket om och men så startar han ju matchen igen. Och då blåser han av i 89 minuten. Och det blir ju förstås stora protester. Och det här var ju en match, jag vet inte om ni såg den, men det var väl 2 röda och 2 straffar innan matchen, 9 byten. Det var massa vargranskningar och han blåser av i 89 minuten. De tog en liten vattenpaus också, en cooling break. Ja, precis. Det var mycket som hände i den här matchen, men domaren han kanske bara fick betalt för 90 minuter eller något, för han ville hem. Han var nöjd. Han behöver gå på toa. Ja. Måste varit det. Ja, det måste varit det. Och i Mali så spelar ju Ismael Diawara, Malmös målvakt. Han satt på bänken i den här matchen, men han sa det att det här är ju det som gör att afrikanska mästerskapen inte blir tagna på allvar riktigt, att det kan gå till så här. Och det är alltså den här domaren Yanni Sikasbe heter han, som jag tycker då är veckans jätteidiot. Han har ju flera tveksamma grejer i hela matchen också. Han räddas jag var några gånger när det är såklara saker och sådär. Men det här med att blåsa först när det är 5 minuter kvar och sen efter protester fick han ju blåsa igång matchen. Sen skulle de skulle spela klart matchen ändå till slut, men då hade ju Tunisien, de vägrade spela, de ville spela om matchen. De kom inte. Tunisien stod i duschen när de fick informationer och gå ut igen. Ja, exakt. Då såg de väl sin chans kanske att få den här matchen avblåst eller någonting. Men det senaste är väl att Mali har fått den här segern nu med 1-0 i alla fall. Och det är väl rättvist på något sätt. Men det är tråkigt att det går till så här. Ja, men det är det. Lite komiskt som du säger. Det, jag håller med om att det här är ju utan tvekan veckans idiot. Jag har aldrig sett det här tidigare. Där har vi alla år som har spelat fotboll. Ja. Han ser ju självsäker ut när han blåser i alla fall. Bestämd. Ja, man har varit med om mycket domar missar. Det skulle ha haft Anders här. Han hade säkert kunnat dragit någon liknande anekdot här om domare. Ja. Det är ju inte i division 5 som jag spelar i, där händer ju sånt här titt som tätt, så det här är ju inga konstigheter. jag hade bara en veckans jätteidiot den här veckan, så att vi får nöja oss så där. Det var bra. Och så ska vi säga att våra rader går ju att köpa på ombudssidan.
Vi har lagt ut alla våra rader och även våra andra spelläggare förstås. Så att titta in där, vi är heta. Andreas är ju hetast här. Så att, men man kan ju också tänka sig att blixten inte slår ner på samma ställe två gånger. Utan, nu kanske det är sann när man ska köpa, vi får se. Eller hur? Du får inte tjusa. Du slår ner fyra gånger heter nu, va? Ja, exakt. Ja, lite så. Ja, nej, men hela ombudet går ju bra just nu, så att man kan reda ut sig och köpa av alla helt enkelt om man har den ekonomin också. Nej, men vi är heta. Vi jobbar inte rätt som lag nu igen. Vi gör det och så ses vi nästa vecka. Förhoppningsvis är vi glada och kan skåla champagne efter vinster, hoppas vi på er. Absolut. Härligt. Ha det bra, grabbar. Detsamma. Och lycka till. Detsamma. Hej. Hej då.